Mina damer och herrar, jag är åter ute på Unihoc och har återigen Johan Gide hos mig. Och idag är det nyhet, alltså ny nyhet Johan. Jajamensan, det nu är en stor nyhet skulle jag vilja säga. Ja, det händer grejer med eran carb skin curve framförallt. Ja, alltså vi försöker ju hela tiden att förbättra skaftvarianterna och erbjuda nyheter och hitta saker som går att förbättra. Och ni som känner till lite hur man producerar kolfiber och klubbor och så vidare, så vet man ju att fort skaften har en form eller att de har någon annan profil på sig, så det kallas att de är moldade. De är gjorda i en form, man blåser in varmluft och så formar man kolfibern. Så man kan få exempelvis då en curve-form på skaftet. Historiskt sett så har det varit, det kräver lite annan typ av produktion och vikten och så vidare går inte att hålla ner riktigt lika mycket som ett vanligt så att säga rullat skaft som vi kallar de här för. Som är tillverkade på stålstänger och som liksom rullas i lager runt om. De här blir oftast lättare. Det här är vår vanliga carbskinklubba som håller den vanliga låga vikten. Nu då kommer nyheten i år om att våra moldade sådana här carbskin curve, weightless edition har vi döpt dem till, just för att nu har vi fått ner kolfibervikten på den här och produktionsmetoden, så att vi är nere på samma vikt som på de raka. Vad snackar vi i procent, Johan? Procent är väl svårt att säga, men vi har säkert kapat ner en 10 gram eller någonting på den här mot tidigare. Ja. Vilket i de här kategorierna är extremt mycket. Det här är skarpa X som du har här, va? Jajamensan. Ja, för att jag, när jag tog i den så ska jag säga att jag kände skillnad. Jag har aldrig känt en så lätt curve-klubba. Och just när det är 1,0 curve så det är inte så mycket, alltså inte så mycket curve. Så att jag tror att det egentligen är en ganska, alltså en klubba som en ganska bred marknad skulle kunna spela med. Absolut. Det har ju faktiskt blivit så med de senaste åren att de som tidigare haft mycket curve kanske har gått ner något mot mindre. Medan de som då spelar raka klubbor och vill ha lite hjälp har kunnat tänka sig 1,0. Så det här är ju egentligen en klubba som både rakspelare och curve-spelare kan testa på. Roligt med lite nya teknologier så här. Kul att ni utvecklar sporten och spelet och materialet. Och jag ser väldigt mycket fram emot att göra en recension på den här. Testa den. Se om man skjuter hårdare med den eller om man skjuter bättre med den eller om man träffar bättre. Oavsett så finns klubban att förbeställa på hemsidan just nu. Vad har vi för varianter på den, Johan? Den finns att köpa både med Iconic och med Epicbladen. Nu har jag bara Iconic här just nu, men det finns båda varianterna. Och det är 29 flex och 26 flex, båda i 1,0. Perfekt. Tack för att ni har tittat. Vi ses i nästa film.